Har du med biljetterna nu, Göran? Ja, det är med. Och laktospillerna? Ja, är de med? Det är med. Ja, vart? Ja, i lillväskan. Ja, men kan vi stanna, Göran, och titta så att vi är säkra? Ja, Annelien, nu har jag 2 armar och 4 väskor. Och tåget går om 3 minuter. Ja, men packa ner allting. Ja, men du vet hur du börjar sprutta i magen på mig om jag inte får laktospillerna. Hej. Ska jag hjälpa dig med väskorna? Ja, gärna. Tack. En fantastisk service, va? Tack så mycket. Ja, då ska vi se här då. Jaha, nu ser det ut som att det hamnar någon på våra platser här, så att nu får vi ta och tänka om. Vi får sätta oss här istället. Ja, men vadå tänka om? Vi ska väl sitta på de platserna som vi har betalt för? Ja, men jag vill inte hålla på och bråka. Ja, men bråk och bråk. Jag måste ju ha fönsterplatsen, Göran, annars vet du hur det blir med gasmagen. Så nu är det du som går fram och visar att du är man och pratar med ungdomarna. Iväg med det nu. Visa att du är en man, för en gångs skull. Tjena, grabbar, boys. Ja. Ja, ibland kanske det blir lite struligt att komma ihåg allt med tågnummer och sånt där, så att man... Ja. Vad är problem? Ja, det blir väl problem. Ja, problemet är att du sitter på vår plats som vi har betalt för, och nu skulle han gå fram och fråga om du kan flytta på det, men han är ju för feg, karsloken, så nu får jag fråga åt han. Okej, förlåt, ingen problem. Vad trevligt. Ja, varsågod. Ja, tack. Jaha, ja, nu blir det väl bråk när som helst då. Jag visste att man inte skulle byta plats med den här tuffingen. Jag gillar hans midjeväska. Kanske måste fråga honom vart han köpte den. Åh nej, innan han fått syn på lillväskan. Hopp, då blir man väl rånad här på gruppen då. Ja, men Göran, gå och sträck på benen. Gör något, sitt inte bara där. Gå och hämta kaffe, jag är kaffesugen, ja. Gör det nu. Och glöm inte laktosfri mjölk, Göran, det är viktigt. Ja, det är min man Göran det där. Men vi har ju ett öppet förhållande, så skulle det dyka upp något så är man ju öppen för förslag, så att säga. Varsågod. Ska du få se på laktosmage. Laktosmage hit och dit. Ja, tjena, hörru du. Tack. Göran, kan jag få laktospillerna? Jag tror jag börjar få känning här nu. Oj, hörde du då? Ja, det har jag lyckats tappa bort dem. Jag har sprungit runt så mycket med väskor och packning till höger och vänster så att de flög väl ur någonstans. Vad är det du säger? Ja, de är borta i alla fall, så mycket kan jag säga. Men Göran! Herregud! Bort! Akta det! Hej, mister. Vad har du där? Det här? Ja, det är min midjeväska då. Hur mycket får plats där, ha? Ja, men en 5000 spänn, ja, kanske. Så. Fan, bra. Tung fan. Bra kille, ja, tung kille. Jag tycker så också. Ja. Dragan. Trevligt. Göran. Shake. Göran. Vi tänkte gå till bistro. Vill du följa med? Ja, kan man väl göra. Susan Marley. Herregud. Göran, vi letar rätt på de där lakospillerna.